Nummer fyra eh, är lösekvationen. Uh, vi antar att allting handlar om undergångsekvationen. Uh, Ska se vi titta? Okej. Okay. A. Jag löser A och B och sen C och det på andra sidan. Så att det inte är så fullt uppe här. Okay. Då tar vi 4x2 till 2, är lika med 64. 4 behöver vi inte, så då vi 4 båda led. Så det blir en x, nej äh, det blir 1. x2 kvar och vi har 16. tar vi rutan ur av båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 4. Så brukar ni skriva x1 är lika med 4 x och 2 lika med negativt 4. Okej. Okay. B Har vi 2x minus 8x plus 3 är lika med 0. Det vill säga, jag kan lösa var för sig genom att göra en ekvation lika med 0. Så Den här faktorn är lika med noll och den andra faktorn är lika med 0. Det, det vill säga att om den här första parentesen är lika med noll, det spelar ingen roll vad det är x, vad det är värde på den andra parentesen. Och exakt tvärtom, om den här parentesen är 0. Det spelar ingen roll vad som finns i den här. Okej, okay. tittar. Då har jag plus 8, och med 8 där, och med 8 där, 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 så har jag 2x är lika med 8. Sen dividerar vi där och med 2 därför att vi vill inte ha 2. Vi vill ha bara x som 1 är lika med positiv 4. Och den andra, så trerar vi negativ 3, motsatsen till positiv 3, Nej, det här med 3, vilket betyder motsatsen till 3. Så har jag 0 där, där också är 0. Så har jag x är lika med negativ 3 och det är vår x och 2. Okay. Då har vi c. c Så har vi x upphöjt till 2. Så tar jag 10 upphöjt, är 10 Ulti besar me X Adar me sexton Elikamen un Jag Brukar skrive sa ar Pieke formel Om inte andra set Men pieke formel edha ar Sa vi P Elikamen negativ tio O Q Elikamen Sexton Pieke formel sa ar X Elikamen Negativ Sen har vi P dividerar med 2 plus minus roten ur P dividerar med 2 och är till 2 minus q. Och det är den som vi ska använda. Så har vi negativ och sen har vi en till negativ där. Jag skulle skriva negativ 10 där så att ni ser för riktigt. Dividerar med 2. Plus minus roten ur. Jag har fortfarande negativ 10. Dividera med 2. Oj. Dividera med 2. Poäng till 2. Minus 16. Eller subtrahera med 16. Så har vi 5 där. Negativ negativ blir positiv dividerat med 2, alltså 10 dividerat med 2 är 5. Så vi har plus minus. Och här också, negativ 10 dividerat med 2 är 5 upphöjt till 2. Negativ 5 multiplicerat med negativ 5 blir det positivt 25. Sätter det här är det med 16, då har vi x är 5 plus. Minus 25 minus 16 är 9. Rutan är 9. Här har vi x är lika med 5 plus minus 3. Så om jag skriver här nu då x sub 1 är lika med 8 x sub 2 är lika med 2. Hur fick jag det? 5 adderar med 3 är Och Sen 5 subtraherar med 3 är 2. Och det tar vi d. 3x upphöjt till 2 plus adderar med 24x. Och vi tar minus 20. är äh, lika med 27. Så det här har vi 27 till båda sidor, båda led. Så har vi 3x upphöjt till 2. Och där har vi 24x. Så det här har vi 27. Nu är det lika med 0. Se till, om ni ska använda pikåformel, se till att x upphöjt till 2 har bara konsonant 1. Det är bara den. Så för att göra det, så ni måste ni dividera alla termer med 3. Så att 3 dividerat med 3 blir det x och till 2. Och sen 24 dividerat med 3 blir det. blir det 8, hoppas jag. X och sen negativ 27 dividerat med 3 är negativ 9. Är lika med 0. Nu är vi redo. Vad är P? P är 8. 9. Jag ska inte skriva en gång till. Men jag, jag använder den här formeln. Jag ska använda den. så har vi X är lika med negativ 8 dividerat med 2 plus minus roten ur 8 dividerat med 2 i kvadrat minus. Eller subtraherar det med negativ 9. Så har vi x är lika med. Negativ 4 plus minus roten ur. Har vi 4 upphittat 2 är 16 plus. Eller addera den. Eller då blir det uh, positiv. Negativ negativ blir det positiv 9. Så har vi x är lika med 4 plus minus, rutan över 25. Där har vi x är lika med plus 4 plus minus 5. Där har vi x sub 1 är lika med 9. Och x sub 2 är lika med, den här är lika med negativ 1. Då är det vår. Vara röter är. Jag ser att jag har gjort lite fel här. Inte lite mycket fel. Det ska vara negativ 4 där, negativ 4, negativ 4. Så den här måste vara negativ 4. Och där var med 5 så blir det skara positiv att där. Negativ 4 subtraherar negativ 5, subtraherar negativ 9, så det blev tvärtom. Sorry for that.